För snart 20 år sedan gjorde äventyraren Göran Kropp verklighet av sin dröm och sprängde begränsningarna för vad man ansåg var möjligt. Han lastade sin cykel och kärra med allt som behövdes för att nå toppen av världens högsta berg, Mount Everest. I stort sett ensam cyklade han drygt 1100 mil genom gamla Östeuropa och över bergen i östra Turkiet. ...2160. Kebnekaise plus 49 meter. Det är schysst med hoj, 80 kilo. I Pakistan blev väggarna sämre och hotet från rövare ökade. Kommer iväg i hyfsad tid, trocklar mig ut ur Quetta. Missar avfarten mot Muslimbagh, hamnar istället i Faisal, trots att jag frågat ett antal människor om jag är på rätt väg. Hamnar då till slut på en lervällingsväg till Muslimbagh. Misär, pölarna är ibland så djupa att de når över pedalnivå. Efter ett tag får vi beväpnad eskort, eftersom det är problem i området, fram till nästa checkpoint. Närmare Everest, när det inte längre gick att cykla, packade han sina ryggsäckar och bar 65 kilo till baslägret. Efter två försök nådde Göran toppen som första svensk utan syrgas. Han var halvvägs. När han cyklade hem fick han sällskap av Renata Klumska. Exakt ett år efter starten cyklade Göran fram till journalisterna i Stockholm. Med den här expeditionen skrev Göran in sig i historieböckerna och bevisade att allt var möjligt, till och med att försätta berg på andra sidan jordklotet.